Tjenare, tjenare, bröder, och välkomna tillbaka till Minecraft Hardcore 1.17 här på kanalen Mustachic. Det är jag som är Danne. Och i förra episoden så hittade vi äntligen hem. Kolla där hur det spånar in så fint. Så fint! Och där borta har vi saker. Vi har saker att göra everywhere. I förra episoden så började vi också bygga på det här stället. Och jag tänker att här inne ska vi göra någonting fräckt. Vi ska göra... Varför är vatten på mig här? För det behöver jag inte ha. Vi ska göra en portal här inne. Bam, bam, bam! Och det kommer att bli en cool portal. Jag tror att man kan göra portaler lite grann hur man vill i formerna. Så att jag tänker att jag ska fixa antingen... Ursäkta? Nej, det var inte alls roligt. så här, vi ska antingen fixa 10 stycken lava så vi kan forma som vi vill. Eller så ska vi hitta 10 stycken obsidian block. Gud vad rädd jag blev, det är alla ljud omkring mig. Så, det vi måste göra, vi ska föra ner till en av mina grottor. Det finns grottor överallt. Och jag tänker att det är bra. Det är klart det är bra, det är jättebra. Men jag vet också, just lava finns lite grann överallt. Och tänker att vi får bara ner till någon av våra grottor som vi varit i tidigare. Och så ska vi hitta 10 stycken lava eller obsidian. Så vi gör först massa sådana. Så. Så jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken. Då har vi 10 totalt. Varför? Då har vi 10 totalt. Perfekt. 10 stycken lava ska vi fixa. Har jag i de här loven? Ja, kolla här. Oh, just det. Just det. Här hade jag en hink. Förbaskat. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt. Jag lägger grejer lite överallt, men det är fine. Hej Bina! Är det bra? Jag kände borde ta de här grejerna, men jag tänker att det är fine. Vi... ska vi gå ner nu? Nu ska vi gå ner, här till och med. Ser jag lava så går jag ner här. Jag ser ingen lava. Så vi får inte ner här. Vi hittar en annan grotta. Jag vet att det här borta finns en grotta som jag inte har varit i. Men jag tror jag bara markerade ut den. Så det känns ju bra. Är det den här jag pratar om? Nej, det är inte den här jag pratar om, men det här är också en grotta. Men en grotta här borta. Det finns grottor överallt. Jag tycker det här stället är råspännande. Återigen, världens coolaste ställe som jag hittat. Så jag ska inte alls klaga på hur coolt det är här. I alla fall. Och vi lever än. Så det trodde jag inte. Men det är 12 personer in. Kommer jag överleva? Hur många episoder kommer jag se i en bit tror ni? Oj, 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 oj. Jag tror på mig, ja. Okej. Det här bara... Okej, det här var bara vatten här. Fine. Det är fine. Ups. Jag vill bara upp, okej. Så, tack. Fanns det någonting... Nej, alltså det finns... Fanns det ingenting här? Okej, det är fine. Det är fine. Det är fine. Jag vill ändå inte vara här. Vi ska hitta en annan grotta någonstans. Gud, vad många hål. Det är everywhere. Där då. Är det samma ställe? Det är samma ställe. Ja, men då så. För jag vet att det finns en grotta här borta. Vi har börjat utforska där, jag och Charlie. Charlie. Men här, jag är ganska säker på att det inte var så väl utforskat. Vi får ju bara ner. Även i förra episoden var vi ner och kikade här. Så jag tänker att vi går ner djupare. Och lite mer vågat den här gången. Jag har inte med mig så mycket kol. Jag har inte med mig jättemycket kol alls. Okej, men vi kör. Jakten efter lava och bygga en liten portal. Det blir en stor liten portal ska det bli. Varför är det ett hål här? Vad har jag gjort här? Varför är det... Hallå? Okej, där. Du vet, man hoppar inte ner i hål så där. Det är ju läskigt. Så vi tar en annan väg. Jag ska hitta en säkrare väg. En väg som jag inte dör av känns som en bra... ett bra val. Vi tar så här. Right. Det är så läskigt i grottorna, det är så tyst. Oh, jättelångt ner där. Vad är det för någonting? Ingenting, okej, bra. Alltså jag är så nervös över det där. Lyser där nere. Det är på grund av lava tror jag. Jag tror att när jag var här utforskade sist så har vi tagit den här övervåningen. Jag tror att det är det som är grejen, att vi har varit liksom en bit. Men inte... Det är en creeper. Nu kommer en creeper komma. Du creeper, vill du slåss? Du kommer hit om du slåss. Okej.
Oh my lord, det är två creepers. Nej. Oh. Oh. Holy moly, vad rädd jag blev. Okej, okay, men det är lugnt. Det är lugnt. Oh, här var, oh, varför det, oh, jag hoppar ner här. Jag höll på att vara spontan och sen bara nej, ingen spontanitet här. Var lite chill då, boy. Vi ska hitta en väg ner. Finns det inga väg? Varför alla trappor? Ja, men då gör jag en trappa. Då är det så. Då gör vi en trappa här. Oh. Okej. Okay. Gör så här. Så. Okej, okay, vänta. Jag gillar upp mig så jag har fullt liv. Så. All right. Här har jag varit, tror jag. Japp. Yep. Roligt. Hello. Du, jag har, är det en poison eller är det en... Killen är nervös. Killen är nervös. Här har vi gått ner. Okej. Okay. All right. Men... Visst är det här amatistgrottan jag hittade? Vad har jag grävt? Var det här vägen upp kanske? Ja, oh, epic. Oh, hej. Har du sett lava? Har du... Lava? Nej, ja, du vet, varma grejerna. Nej, okej. Okay. All right. Okej, okay, all right. Vi tar det bara lugnt. Hello. Där! Åh, oh, au! Au! Jag ska ju bara kolla! Au! Bra. Okej, vem var det som sköt mig? Det är jättemycket lava där nere. Det är vatten också. Det där vatten far dit, tror jag. Vi skulle kunna ta en liten genis-tjenis. Vi tar en genis-tjenis. Vågar vi det? Det här är direkt genis-tjenis. Oh. Genis. Ah, nej, genis. Ah, nej. Nej. Oh god. Oh god, vad gjorde jag? Vad gjorde du där för? Är jag galen? Nej, Genis. Holy moly. Oh my god. Var kom allt vatten ifrån? Okej, det där var en galnaste jag gjort någonsin. Det där var sjukt, okej? Okay? Vad gör jag? Oh my god. Jag var helt... Det här kommer gå bra. Vet ni när jag var på det där? Wow. Holy moly. Wow. Okej. Okay. All right. Ah. Nu har vi i alla fall 10 stycken buckets med lava. Alltså, fattar du där jag var på död där? Då ska vi slåss med Daddy Boy. Den stora frågan är ju nu, hur ska jag ta mig upp? Jag har ingen aning hur jag ska ta mig upp. För det där var ett ganska risky move. Är det konstigt att jag dör så mycket i Minecraft? Det tycker inte jag är jättekonstigt att jag gör. Okej, okay. All right. Ja, alltså... Jag tror att det bästa jag kan göra är att bygga mig upp. Jag tror att ta mig upp samma väg igen, det känns farligt. Så vi tar en... Ska vi ta så här? Vi gör en liten rackabajsare, va? En liten rackabajsare. Ajelåda. Vi kör en liten genis.
Jag tog en genis ner och nu tar jag en annan genis upp. Känns som en bra idé. Jag tror däremot att det här kommer gå in ett hål någonstans. Så... Kommer jag bli ägd? Kanske grann. Lite grann. Kanske grann. Kan jag bli? Lite grann. Men alltså, att jag gjorde det där ändå, det där är helt... Jag vet inte om jag kan förlåta mig själv för det där. Jag vill liksom inte. Det är inte som att jag vill dö i det här spelet. Liksom, det är liksom... Det är bara att jag som bara... Ibland glömmer jag bort att jag kör hardcore. Jag tror det är det som är grejen. Jag liksom glömmer bort mig att bara, just det, jag kan dö. För när jag och Patta har kört typ vanligt, det vill säga normal, då är det bara, jag prövar. Men inte den här gången. Det borde jag inte ha gjort. Hur många av er, för övrigt, jag vill veta hur många i kommentarerna, hur många hjärtan bara nope, bara hoppade till och bara hur många blev nervösa med mig egentligen, min fråga antar jag. Du, vi är mitt bland zombiesarna här tror jag. Oh. Okej, all right. Oh, det är poison! Det är poison! Jag tror att vi tar en liten omväg, va? Vi undviker de där poison spiders. Inget fan av dem. Så vi bygger oss några steg dit och sen så prövar vi igen helt enkelt. Jag är så långt ner också så jag kommer aldrig komma upp. Oh my god, på riktigt! Jag kommer alltid upp på de sjukaste ställena. All right, det här var ju jättebra ställe. För det här var precis ditt... Det här var precis bra ställe. Så här, bonk, bonk. Så, jag gör bara lite bara för sakens skull. Så. Oh my god, vet du att... Det... Jag kommer precis bredvid. All right, vänta, vart var ingången där? Det är hela vägen längst ner. Jag gick hela vägen. Nej, okej, jag kanske snäddat något håll där, men det är stor chans på det. All right, snyggt. Epic. Very cool. Okej, men då så det jag ska göra nu. Nu blir jag nästan så här fundersam på vad det är jag faktiskt ska göra. Jag har den där uppe och ska jag ha en water source. Åh, den far utåt nu. Det är inget bra. Whoops. Och sen så gör jag vatten där uppe, va? Eller så gör jag inte det. Okej. Absolut. Chilla. All right. Så... Okej, jag förstår. Det jag vill göra först och främst är göra så här då. Så att vattnet inte kommer fara ut någonstans. Och sen så gör jag så här. Att plupp. Och så sen så gör jag så här. Att jag bara, ja men där ska den vara. Okej. Då förstår jag. Så gör jag så där. Okej, all right. Det var lite fräckt. Då gör vi samma sak på den här sidan. Ja, ta sin tid. Men det är värt. Kolla nu, istället för att bygga med obsidian. What? Okej, för nu... Och det är nu det blir jobbigt nu då. För jag vill då att det ska vara där. Ah, det gick ett av sidan. Det är epic. Epic. Ah. Just det, fast nu är ju problemet va att jag... nu ska jag säga. Då vill vi ju att... jag bara... Math? Hur fungerar det här nu då? Vi gör så här. Då gör vi den där. Och så gör vi den där. Kolla. Wow. Och jag tror att det är en för lite lava. Oho! Just det. Snyggt. Nu ska vi... Definitivt så kommer jag ju måste fylla ut allt det här med något coolt. Så här. Och ska, den där väggen ska jag fixa någonting coolt i. Men nu kan vi göra så här va? För man vill ju ha typ någon annan färg där. För nu kan man se hela vägen in här och bara bam. Jag kommer måste göra det fint. Allt här ska bort.
allt omkring ska bort. Så att man kan... Jag tror inte det där blocket kommer inte synas. Och det där blocket kommer inte synas. Men det kommer vara allt i hela väggen. Allt ska jag göra fint här inne. Det kommer bli coolt. Det ska vi definitivt fixa. Så vad coolt att jag hittar sådär svart sten som finns där inne. Men jag gör så här. Men jag hivar allt, alla de här grejerna. För det här behöver vi inte. Säga skräpsaker. Vi kanske har kvar några stycken bara för att bygga. Buckets. No. I need no buckets. Kolla här. Seeds. Don't need it. Träbitar. Don't need it. Arrow. Don't need it. vi går in och kollar. Whatever. Vi går in och kikar. Jag ska vara försiktig där inne. Jag ska inte dö. Sist så dog jag i Nether tror jag. Jo, det gjorde jag. Ah, det blir väl likadant på den här sidan. Vanlig på den här sidan. Oh. De där. Är de farliga mot mig om inte jag har diamant? Nej, det där är vanliga. Bra. Jag har som inte så mycket... Jag gör några såna här. Blupp. Perfekt. Okej. Okay. All right. Inte jättefarligt ställe att börja på, tror jag. Jag vet inte om det här är bra heller. Men du, är du... Du kan vara arg, va? Du är arg. Du, vad sa vi? Vad sa vi? Au. Kommer en massa arga nu? Kommer de vara arga på mig nu? Nej. Okej, okay, bra. Oj fan, sköt hårt ändå. All right, men då gör vi så att vi skyddar på den här sidan. Så här. Vi gör det bara skyddat så. Och så sen ska jag gräva ner här lite grann. Är det här, det är sånt fortfarande. Okej, okay, bra. Tänk om man får göra det lite fräscht. Jag ska göra en liten gång här och allting så det blir bra. Så. Där ja, så där ja. Gräver ut ordentligt. Känns bra. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Yeah. Snyggt, okej, okay, bra. Då gör vi först en liten... Jag ska bara snygga till det här sen. Precis som vi gör med allting, verkligen. Jag vill bara komma ut så man slipper vara rädd att det är en massa monster som går på en. Har jag något material? Jag har sånt här sten. Bra. Netherrack. Så. Och... Nästan som man bara vill säkra ut hela det här området. Så man får en liten bunker, tänker jag. Så där, lite svårt att se när man inte har ljus överallt, men där. Och sen ska vi ha en liten dörr, vilket jag inte har med mig förstås. Det är fine. Så, kolla, det här blir nästan bra direkt. Jag vill bara att inte monstren ska komma åt mig, okej? Okay? Jag tror det var sådana som kom, de arga grisarna. Det är lugnt. Och så. Där. Okej, några till. Jag behöver lite till. Ta så här. Gör så här. Det går så himla fort att skära upp det här. Alltså bara klopp, plopp, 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 plopp. Så. Perfekt. Ta lite till. Det här kan man definitivt bara gräva efter varje gång eller någonting. Så det här blir awesome. Så där. Så där, så där. Och så gräver vi igen här. Inga arga grisar kommer in hit, va? Så där och vi gör så länge. Så ja. Woo! All right. Gräver ut här lite igen direkt. Se, det blir lite konstigt. Man får lite mer space. Det är viktigt att göra lite grann rätt, ja, fast man får lite space. Ja, det är bra. Det här är mitt sätt att utforska, va? Man tar så man det är säkert för osäkert att man inte dör direkt. Konst att överleva i Minecraft. Dö inte direkt. Good idé. Okej, okay. Vet inte varför jag... All right, det är jättebra. Så, bra. Då har vi lite... Vi kan kolla lite grann nu. Vi gör så att inga monster kommer in där, så kollar vi hitåt. Det är så många de här ändå. Right. Vi börjar med att göra så här. Där. Vad är det där för någonting? Ja, ah, okej, okay, bra. Jag trodde det var en monster eller någonting. Så. Och där. Bra. Dit ska vi. Snabbt. Aj.
Så kan man göra till och med. Perfekt. Då har vi säkrat oss lite grann. Vi kollar. Oh! Det är såna block. Innebär inte det är någon cool ställe där? Där är grisar med såna. Jag måste ha guldarm på mig för att gå omkring här. Ja, de är arga de där grisarna. De är så arga. Vad har jag någonsin gjort dem? Jag har bara inte guld på mig. Vad är dealen med det? Nej! Nej, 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 nej. Du! Du, jag ska ju bara... Oh. Här försöker jag bara vara i fred. Okej? Okay? Ska jag måste bygga en stor inhägnad här? Är det jag måste göra? Riktigt. Var kom man ifrån ens? Jag ska bara utforska. Jag är så nervös. Det här stället är så läskigt. Hänga nedder, det är ju farligt. Okej, okay, det är bara såna. Okej. Okay. Oh. Okej. Okay. Ingen spännande som har sett på raka arm i alla fall. Men det är fint. Det är fint. Nej, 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 nej. Du, vad gör du? Okej, vi åker härifrån. Jag hörde att det var fler som kom där. Okej. Okay. Då gör vi så här. Jag litar inte på någonting just nu. Så vi gör så här. Ingenting får komma ut. Ingenting får komma ut här. Holy moly. Jag bara, no. No väg ut. Oh my, det där var läskigt. Wow. När jag hörde bara, bra, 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 så hörde man att det var minst 3 stycken som kom. Jag bara, no, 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 no. Jag som bara vill ha byggmaterial och göra någonting coolt. Hej, hej, geten. Åh. Holy moly. Holy cow. Oj, oj, oj. Det där var läskigt. Men nu har vi i alla fall en väg till nether. Det var inget coolt ställe nether som vi hade, men det är definitivt en väg till nether. Vi kan hitta material, coola saker. Oh. Det var för mycket för mig att hantera, tror jag. Det där blev jättejobbigt. Men spännande var det. Var vi någonting som det var värt det, som vi gjorde här nere? Var det någonting coolt vi fick med oss nu från nedre? Jag tror inte det. Jag tror inte det var någonting så här råspännande egentligen. Det var inget, för jag hittade inte. Det blir med att jag har byggt stället egentligen. Det går långsamt framåt, men det går framåt det här i alla fall. Så är det definitivt. Det ska inte vara den som är den. Jag ska slänga lite skräp här. Den är jag som. Sån är jag. Så det har inte byggt någonting på det här skeppet på rålägge. Jag tror det är för att jag vet hur lång tid det kommer att ta. Jag tror jag kommer att måste göra en till livestream där jag bygger på det här på Mustachic, tror jag. Det kommer att ta till 5 miljoner år. Men det kommer att vara värt det. Det kommer att vara... Jag tror jag ska ramla någonting. Okay. Det kommer att vara värt det. Det kan jag ju säga. Har vi något som vi kan... Ja, vi kan definitivt snöra in lite sådana. Och sen snöra in lite sådana. Och sen snör vi in lite sådana. Och de här bucket kan vi väl bara ha här, antar jag. Gud, alltså det där var faktiskt jätteläskigt. Men det var inte så illa, tror jag egentligen. Vi ska kolla. Nu borde vi kunna se våran gång härifrån, va? Ser det där borta? Det är borta. Men man ser knappt att jag har blockat där. Jag bara, nej, nej, nej. Ingenting kommer ut därifrån. Men det kommer bli nice. Sen när jag bygger ut det där så blir det som att jag ska göra en liten ark här eller någonting. Och så sen, jag vet inte om jag ska göra lite. För förut gjorde jag en trappa upp så här. Det är ganska ordentligt. Men jag tror man kan bara göra en liten grej bara. Jag vet inte. Vad tycker ni? Ni får skriva i kommentarerna. Jag tror att mitt skepp här måste gå och hugga ner så mycket träd. Jag ska också, det jag egentligen vill ha är att jag vill ha en enchantment table. Och då behöver jag ju en diamond. Jag använder alla min diamond för att jag pickaxe. Nu behövde jag inte kanske den egentligen så här. När jag tänker på det efteråt. Men. Åh, oh, vi fixar en hund. Vi fixar en hund nu. Vi har tid att fixa en hund. Vart har jag ben? Massvis med ben. Det räcker. Vad ska vår andra hund heta? Den kan heta. Frankie.
Frankie kan han heta. Jajamän, Frankie. Jag ska hitta en hund döpande Frankie. Det är så man jobbar. Det ska ha en egen färg också. Jag måste kanske, vi får en röd som standard, men vi får se. Det finns det rött annars. Vi kan välja en färg på vägen. Om vi hittar en färg på vägen, då kan det vara ett tecken på vilken färg den ska ha. För jag vet inte, viss hundpack där borta. Så jag tänker att det vi får lösa det. Vad skönt. Nu har jag byggt någonting. Det känns kul att ha byggt en liten portal. Även om det inte hänt så jättemycket i de senaste två episoderna, så känns det jättekul att köra Minecraft igen. För att jag är ganska långsam kanske, men det är spännande. Det är spännande. Det är så spännande. Enda sättet hittills är rött. Men jag tar den röd. Får vi se om det är det som blir Frankies färg. Frank the Tank kan man kalla den. Frank the Tank. Frankie the Tanky. Very cool. Det kommer vara min tank. Världens bästa tank. Kommer skydda mig när jag är rädd. Det är Frank. Frank the Tank. All right. Jag har en annan färg på vägen. Nej. Ingenting. Nej, det är fine. Det är fine. Röd kanske blir hans färg. Super Frankie. Jag vet inte här någonstans ska det vara. Där är ett får. Det är inte en hund. Vart har vi en hund? Där har vi dig. Där har vi Frankie. Frankie, jag älskar dig Frankie. Frankie. Gul! Oh my lord, vi var hängde bland gula färger. Det var ju asbra. Klart du ska ha gul färg. Frankie. Inte äta Frankie. Okej, du äter du. Det är okej. Det är okej. Du är min nu Frankie. Yeah. Frankie! Om nom. Frankie, du hänger med mig. Frankie och Danneboy. De har alltid skoj. Frankie och Danneboy. Det är bra för mitt hår är gult. Nu är Frankie också med. Epic. Frankie, du vet du vad Frank? Du förtjänar den här, tänker jag. Du får en till sån. Du är inte hungrig. Det är okej. Då behåller vi den för så länge. Nice! Vi har en liten hund. En liten hund. Jag ska inte våga ta med den igenom in till Nedder däremot. Så att, jag tror att Frankie får bli en bastanky. Han tankar basen i alla fall. Snyggt! Bra! Vi lever! Vad jag än gör, det känns alltid som att jag hamnar i trubbel i det här spelet. Det är, alla jag pratar med säger också att jag är lite crazy. Men jag tycker att jag är spontan och det är fine. Det är ju spännande att vara spontan i spel. Framförallt i Minecraft. Man vet ju aldrig vad som ska hända. Sådär. Epic. Ni får också skriva i kommentarerna gärna. Vad är det ni tycker saknar? Jag har massa projekt på gång. I know. Jag har miljon projekt på gång. Men vad ska jag prioritera? Det kan ni skriva i kommentarerna. Vad är det jag ska bygga på härnäst? Ni får skriva det så jag vet. Jag tror att jag vill ju verkligen hitta fler villagers. Eller fler. Jag vill hitta villagers, okej? Okay? Vilken som helst går bra. Men jag, för det var någon som sa till mig det är nästan lättare att bara hitta golden apple, för det har jag, och sen typ hitta zombie, det spawnar typ zombie villagers och sen typ konverta dem, och det är en grej. Jag har ingen aning om hur man gör det, men jag tror att man bara kan använda äpplet för det. Men jag tror också att jag skulle verkligen behöva mer jag skulle behöva diamonds så jag kan fixa grejer. Så jag kan fixa en enchantment table. Så att jag kan enchanta min stackars pickaxe så att den inte dör. Ska jag låta det här trädet hänga nu eller måste jag springa tillbaka? Jag tror jag kör lite risk. Jag gör så här. Det är fine. Det är bara förstör med handen. Vadå, har du inte gått ner träd med handen förut? Va? Har du inte så hårda knogar så du kan bara gå ner träden? Det är en där inne, säger jag. Förbaskat. Ja, det här trädet kommer ju hänga här i all evighet. Oh my god, en till. Det här träden slutar aldrig. Okej. Ska vi nå den där nu då? Eller vart var den? Japp, där var den. Lyft mig upp, Björken.
Oh my god, jag måste... Det går typ snabbare att hugga med handen än med pickaxen där. Så, perfect. Varför tog jag inte dirt block? Whatever. Gjort är gjort. Så, vart är hemåt? Dit och tack pinnen där, pelaren som jag byggt. Så det är bra pelare överallt där, så jag hittar hemåt. Annars, jag behöver verkligen det, det är det som är det sjuka. Om jag inte har dem, då är jag bara, vart är hemåt? Hur hittar man hemåt? Det är typ omöjligt att hitta hemåt. Ändå, jag tycker ändå helt sjukt att jag kom upp precis bredvid här. Hur stor var chansen på det? Jag kom upp där. Där skulle jag bygga. Så sjukt nära. Oj, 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 oj. Men inne i Nether sen då. Om jag tar på mig guldbyxor eller någonting, guldkläder, då kommer de där gubbarna låta mig vara i fred. Det är den viktigaste biten. Men sen så, vad är jag ska hitta där egentligen? Jag vill hitta en typ blaze rod, fast jag vill fortfarande, alltså. Hittar jag ett ställe med, gud, jag måste ha bättre armor. Alltså, jag är så nervös. Jag vågar inte gå in där förrän jag måste ha diamond. För sist jag gick in i Nether, då dog jag. Alltså, på min andra server, då dog jag där inne. Så det vill jag inte göra igen. I don't like it. Det var inget tre att dö. Vad har jag massa sådana här för? Ja, det blir bra. Vi snurrar in de här, där, och där, och där. Och sådär. Perfekt. Jättebra. Hej Frankie. Jag tror vi avslutar den här personen här, hörrni. Råkul att köra igen. Som sagt, skriv i kommentarerna så jag vet vad ni vill ska bygga. Och så bygger jag någonting kul nästa gång. Det kommer bli epic och det kommer bli peppic. Glöm inte att följa mig på Instagram. Det är Legendane där. Eller på min Twitch-kanal. Det är Legendane. Twitch.tv/TheLegendane. Ifall ni vill hänga när jag livestreamar. För där streamar jag varje helg. Very cool. Very peppic. Och så hörs vi. Ha det bra, hörrni. Hej då. Hej.